välkomna till Växjö. Idag så har vi en deltävling i årets kock här. Och det är LRF Sydost som är värda för den här dagen. Och LRF Sydost, det är ju Kalmar, Kronoberg och Blekinge län. Så idag så kommer det att bli en jättespännande dag med tävlingar och en mängd med olika möten mellan människor och företag och grossister. Så att återigen, varmt välkomna till Växjö. Härligt, Kiki. Ja. Underbart att få lov att vara här i Växjö på konserthuset. Det är massvis med folk här inne och det är en fantastisk stämning och det doftar ganska gott. Ja, det gör det. Ja. Mm. Du får berätta lite grann för oss, hur viktigt är det att ni bönderna får ut era produkter? Är det ett bra samarbete mellan årets kock och LRF, alltså bonde plus kock? Ja, det är viktigt. Och det här är ju en del i hoppsan. Hoppsan. Det är ju en del i hela kedjan. Att det finns ett sätt att få ut produkterna. Och för många av våra producenter så är det ju en möjlighet då att träffa grossister och träffa kockar och träffa butiker. Så det blir nya affärer. Men känner du att ni kan få, alltså från era mindre medlemmar, småskaliga producenter och bönder, har de, kommer de lättare fram nu på ett sånt här sätt? Ja, alltså det här ser jag som ett av de sätten som finns att hitta nya affärer. Men den här delen med grossisten till exempel, det är ju ett led till. Hur funkar det med den lille bonden och grossisten och sen slutligen så ska produkterna hitta till en restaurang eller en konsument? Mm. Ofta är det ju logistikfrågan som kan bli svår. Och är det då en grossist som kan hjälpa till med det så förenklar det ju den här kedjan. Mm. Jobbar ni med det på något sätt, alltså den här etableringen mellan leden? Idag bland annat så har vi bokat flera möten med matchmaking. Så matchmaking? Det pågår alltså möten hela dagen där producenter har fått boka möten med grossister, restauranger och butiker. Det är ju jättespännande. Mm. Väldigt spännande skulle jag vilja säga. Ja. Ni har ju väldigt, väldigt många medlemmar runt om i hela landet. Mm. Vet du ungefär hur stor produktion som görs i ditt område? Mm. Söder om Jönköping så produceras det 70% av all livsmedel i Sverige. Söder om Jönköping. Mm. Och vad produceras mest? Vad är fokuset? Här i vår region så är det ju framförallt Öland, Kalmar som är den största livsmedelsproduktionen. Och vad är det för råvaror vi pratar om då? Öland till exempel är ju, jag kallar det för kossornas planet för det finns fler kor än människor på Öland och de är ju helt outstanding på mjölkproduktion. Mm. Ja, det är härligt. Vi tycker det är otroligt roligt att få ta del av detta. Att alla producenter som är här, vi har gått runt, jag och Rickard, och tittat på de olika produkterna. Mm. Känns jättebra för oss. Det är kul att ni är här. Ja, vi är jätteglada att vi kan göra detta samarbetet. Och vi har en stor dag framför oss. Mm. Ja. Absolut. Tack så jättemycket, Kiki. Tack, tack. Vi ses igen. Tack, tack. Ja, vi befinner oss i Växjö, konserthuset. Och det är årets kock 2014, semifinal nummer 2. Idag ska vi plocka fram en kock som ska gå direkt till finalen i Stockholm den 7 februari. De 11 som inte vinner idag kommer dessvärre få vänta någon dag på beskedet om de får möjlighet att tävla i sista chansen som går i Kramfors. Då är det 8 kockar som tävlar om de 4 sista platserna uppe i Stockholm. Mm. Så det är verkligen att hålla dem lite grann på hals då kan man ju säga. Det blir en tuff dag idag. Ja. Duktiga kockar. Så förra semifinalen vi hade i Linköping, där försvann det bort då 11. En gick vidare, samma här. Så det är 22 kockar som får vänta en stund. Mm. Och det kan ju vara ganska nervöst och det har ju varit hittills extremt
tajt och jämn nivå på deltagarna. Det är väldigt duktiga kockar och jag och Rickard kommer att guida igenom hela dagen och förklara vad som händer. De som tävlar idag, bland de 12 är det 4 stycken som var i final förra året, så det är otroligt hög nivå på matlagningen. Vi ska prata lite mer om tävlingen och gå in i detalj. Och till vår hjälp har vi nu då Hanna Halpen som är general för årets kock. Välkommen fram. Välkommen fram, Hanna. Får du den där? Ja, tackar. Hanna har ju varit med många år och kan detta på sina fingrar. Berätta lite, Hanna, om tävlingen från start lite grann. Hur går det till? Sen 1983, tack. Sen 1983, ja, då... Jag började 1983. Ja. Tore Wretman, en känd, ja, den första stora kända kocken i Sverige, tyckte att kockar hade för dåligt rykte. Tyckte att det fanns bra råvaror i Sverige men som inte användes. Han hade en jätteambition. Han ville att kockar skulle bli kända, att kockar skulle liksom verkligen kunna visa för svenska folket vad som är bra råvaror, vad som är bra mat. Och det var hans stora ambition. Och han tillsammans med Svensk Mjölk drog igång årets kock för 30 år sedan. Just nu har vi då en tävling och det är den 31:a tävlingen. Och det börjar redan runt midsommar. För kockarnas del så börjar det runt midsommar. Då får de in inbjudan. Det går ut brett till så många kockar som vi bara... för tag på. Allihopa i princip då. Ja, ja, väldigt som väldigt är professionella. Alla måste vara professionella kockar. Det måste vara, det är inga amatörer här. Det här är SM i professionell matlagning. Precis. Så det är jätteviktigt. Och det man ska jobba i Sverige, man behöver inte vara svensk medborgare, men man ska jobba i Sverige, verksam i Sverige. Däremot kan man vara verksam utomlands om man då är svensk medborgare och vill flytta tillbaka, för det är ju viktigt att man, om man då vinner, att man är kvar i Sverige och jobbar i Sverige och visar upp sig i Sverige. För att det är en sak att ha vunnit årets kock, vilket är fantastiskt. Men det handlar också om att föra ut kunskapen till människor, till restaurangbesökare, till andra kockar också. Mm. Men i alla fall, det här började då i midsommar, inbjudan. Ungefär i början, mitten på september så skulle kockar då skicka in sina recept på en rätt som de tyckte de var duktiga på. Och sen är det en jury på 30-tal kockar som bedömer de här recepten. De läser igenom recepten, de tittar igenom bilder och bestämmer vilka som ska gå vidare till de här semifinalerna. Och där är det många, många som gallras ut. Mm. Ska jag fortsätta? Ja, ja. Ja, fortsätt du. Ja. Det är intressant att lyssna. Det är väldigt viktigt för alla er som är här och tittar och ni som är där hemma att ni får förstå 100% hur det går till med den här tävlingen. Det är otroligt seriöst, otroligt många duktiga kockar skickar in och det är en stor jury som jobbar med att plocka fram de här, bland annat 12 vi ser idag då. Ja, alltså, precis. Det är som du säger, Anders. Det är en stor jury och det är viktigt att juryn är väldigt bred. Att det finns alla typer av matlagningssätt i juryn. Så att det inte bara är en typ av matlagning som går vidare bara för att de flesta kockarna har den typen av matlagning i juryn. Utan här är väldigt, väldigt brett. Mm. Och vi har också en notarisk publicus, alltså en advokat som tittar igenom. Vi stämmer av med advokaten så allting görs korrekt. Mm. Det är ju så, Sverige är ett litet land. Och de flesta duktiga kockar, de har ju jobbat hos någon kock i juryn. Inte alla, men många. Mm. Och då är det ju viktigt att det inte blir jävmisstanke och så. Så där har vi notarisk publicus som är våran rådgivare i det. Mm. Och nu är det semifinal. Ja. Mm. Vi har alltså haft en semifinal i Linköping förra veckan. En finalist är klar. 11 får vänta. Vi är i Växjö idag. 12 stycken otroligt duktiga kockar står i köken bakom här nu. 4 första har startat. Vi kommer att ha matlagning hela dagen fram till 16:45 då vi kungör vem som vinner i Växjö och går vidare till finalen. Idag har vi ju en väldigt kunnig jury som bedömer. Ja. Det är också återigen en, försöker ju ha en bred jury även här så att det finns skillnader i matlagning.
Vi har ju Stefano Catenacci som är hovtraktör. Vi har Fredrik Eriksson som är ordförande. Vi har Marcus Aujalay. Vi har Magnus Ek. Magnus Ek som finns bland de topp 50 restaurangerna i världen. Jag tror han kom som nummer 32, Oaxen. Och vi har Håkan Törnström i Göteborg. Jag har en stjärna i Guide Michelin. Och vi har Anders Wendel som är väl den, ja, den viktigaste kocken nere i Skåne. Sen tycker jag då inte vi ska glömma Karin Fransson. Ja, oj, oj, oj. Förlåt. Självklart. Det är ju bygdens dotter här nästan. Ja, Karin Fransson, otroligt duktig matlagare. Och vi kommer lite osökt in då på det här priset som instiftades för några år sedan. Det kan du väl berätta lite? Ja, vi har ett pris då som heter Karin Fransson-priset. Som instiftades bara för, ja, för 2 år sedan. Och det handlar om, det är ju så att det finns inte så många kvinnor i fine dining i det varma köket. Och det finns kvinnor som finns där och de känner sig ju förstås väldigt ensamma. Och många kvinnor väljer då istället det kalla köket. Och vi vill ju gärna att de ska vara kvar i det varma köket och vi vill uppmuntra de kvinnor som finns där. Så därför har vi instiftat ett Karin Fransson-pris som handlar om att det är den kock som är den bästa mentorn för kvinnliga kockar. Och, att pusha kvinnorna framåt. Precis, att pusha kvinnliga kockarna framåt. Och de är ju duktiga precis som killarna är duktiga, men de är få, de kvinnorna. Så de känner sig ju väldigt ensamma och behöver därför lite extra uppmärksamhet. Mm. Precis som alla behöver ju uppmärksamhet. Men jag tror att de känner sig väldigt, väldigt ensamma. Ingen, eller jag tror inte, jag vet att det är så. Ingen blir gladare än vi än om vi kan få in fler kvinnor i köken. Absolut. Och vi har pratat om det innan och jag tycker man kan nämna det igen att procentuellt sett så är det fler som skickar in till årets kock av tjejer och kvinnor än vad som är aktiva i, ja, de fina köken. Det är verkligen så. Vi har jobbat väldigt aktivt med att få de kvinnor som finns att skicka in. Och det är ungefär 5% kvinnor i fine dining i varma köken. Och bland de som skickar in till årets kock så är det ungefär 13% kvinnliga kockar. Och det är självklart, det är vi jätteglada för att det är så. Ett exempel är också, förut fanns det ju en, jag brukar få sådana här frågor, ja, men ska inte tjejerna ha en egen tävling? Och det fanns en egen tävling, Wilhelmina, som var SM i professionell matlagning för kvinnliga kockar. Men där var det alltså färre kvinnor som sökte till Wilhelmina än antal kvinnor som sökte till årets kock. Och då tycker jag att det visar tydligt att kvinnor vill bli bedömda på samma sätt. Absolut. De är otroligt duktiga och de vill liksom bli jämlikt bedömda. Ja. Och det man måste nämna är ju också att bland de här 130 recepten som har skickats in så var det då många kvinnor. Men konkurrensen är stenhård och det är väldigt många duktiga killar som är utslagna också som inte är här idag och tävlar. Och det är ju det vi har kommit till så långt i tävlingen att det är enormt duktiga matlagare så att det är inte lätt att ta sig vidare. Tävlingen blir ju svårare och svårare och man kan ju titta på de senaste vinnarna i finalen, alltså i årets kock. De har varit med och tävlat några år. Det är ytterst få som vinner första gången de tävlar. Mm, så är det. Det är en tuff tävling. Ja. Vi har en härlig matlagningsdag framför oss. Vi har 4 kockar i köket. De kör på för fullt. Vi ska alldeles strax gå till kök nummer 1 och titta till det och se vad de håller på med för god mat där. Vi tackar Hanna så mycket. Trevligt. Vi ses med senare. Tack så mycket så länge. Vi ses igen. Ja, det ryker och puttrar i grytorna, Anders. Ja, 4 kockar är alltså igång. Det är semifinal nummer 2. Det är en otroligt viktig tävling för alla inblandade. Det är bara en som kommer gå till final idag. Övriga 11 får alltså vänta ytterligare ett par dagar. Och kanske får de besked om att de får tävla en gång till för att ta sig till den återvärda finalen i Stockholm 7 februari. De övriga som väntar på besked, de kommer gå till någonting som vi kallar för den sista chansen. Och det är ju 22 personer. Varav 8 utav dem kommer att få tävla.
Och utav de 8 så kommer sen 4 stycken gå vidare till finalen den 7 februari i Stockholm. Så totalt är det 6 stycken som kommer hamna i finalen. Endast 6 finalplatser alltså, och idag i Växjö här i semifinal nummer 2 tävlar 4 stycken som var i final förra året. Så ni kan själva förstå vilken otroligt hög nivå vi har på tävlingen. Vi har några som aldrig har tävlat. Fördelen för dem kan vara att de inte känner någon press. De kanske inte är det minsta nervösa och kan prestera fullt ut. De tävlande idag presenterar 8 tallrikar. 5 går till juryn. En tallrik går till mig och Rickard. Vi smakar på den. Vi berättar för er som är på plats här i Växjö. Vi berättar för er där hemma hur vi upplever maten. Vi läser receptet och kollar detaljer. Vi kommer prata med kocken som har lagat maten och fråga hur han har tänkt och hur han kom på rätten och så vidare. Jag verkligen djupdyka ner i varje rätt. Och, vad heter det? Inte dissekera utan... Desarmera. Nej, det heter det inte. Det får vi prata senare om. Vi lärde oss något nytt, ett nytt ord idag som vi redan har glömt. Sen när juryn tittar givetvis på smak och presentation. Smaken kan få 20 poäng och presentationen 10. Så det är alltid viktigare att maten smakar bättre än den ser ut. Det får man aldrig glömma. Och utöver det så kommer Anders bror Jonas Dahlbom gå runt här som en osalig ande fram och tillbaka. Och det han gör det är att han är metodjury. Han tittar alltså hur de jobbar i köken. Han tittar på hygienen och han tittar på mise en placen. Och sen så tittar han på totala intrycket utav jobbet och organisationen i köket. Och där är också en uppdelning, Anders, på poängen. Ja, man har ju då mise en place-delen. Där kan man då få... 20. 20 poäng. Och det är mise en place-handlag. Och sen så... Sen har man då ordning och reda i köket. Där kan man få 10 poäng. Så det är viktigt att man jobbar snyggt. Man jobbar cleant. Och sen får man inte dra över tiden. Då kan man få lite straff. Det kommer vi tillbaka till lite... senare. Så därför måste vi ta oss till första kandidaten i första köket. Ulf Eriksson går vi till och tittar till hur det går. Alla tävlande har en hjälpreda, en komi. Den här hjälpredan får alltså inte vara med och laga mat. Det hade blivit lite obalans i det hela eftersom de tävlande inte har kontakt med komin innan. I den här repan har vi också möjlighet att kanske kolla läget och temperaturen på kockarna med. Så i kök nummer 1 har vi Ulf Eriksson. Jobbar på Stora Brännbo konferenshotell i Sigtuna. 27 år gammal. Han har tävlat en gång tidigare och det var 2005 i Matkristallen. Så han är rookie kan man säga i årets kocksammanhang. Och vi tror inte det kommer påverka någonting så negativt. Han känns otroligt stabil och säker. Och det är lugnt och fint i köket. Och ordning och reda. Det som Ulf håller på att tillverka här nu det är en smörstekt odlad piggvar. Han gör en terrin på piggvar och kungskrabba. En frasig krabbkaka, grönärtspuré smaksatt med krondill. Sen sommargrönsaker och en brandad på piggvar. Syrlig dill och krabbsmörsås. Och då tycker jag vi ska tillägga det att ibland så låter det som att det är lite enkel matlagning. Ibland låter den betydligt mer komplicerad. I sensommargrönsakerna har vi i det här fallet då blomkålshuvud, citron, små gulbetor, ättika, vatten, socker, dillfrö, fänkålsfrö, hasselnötter, syrligt äpple, gräslök, purjolök, äppelsidervinäger, kallpressad rapsolja, olivolja, bondbönor, små kantareller, citrontimjankvistar, vitlöksklyftor, smör, salt och strösocker. Ja. Ett helt vanligt enkelt litet garnityr. Han får spontana applåder. Vi ska se... Om vi kan få ett litet ord med Ulf här nu innan vi går vidare till nästa. Hur känns det, Ulf? Jo, det börjar komma på plats nu. Det är ett litet tag kvar, men ja, vi får se. Hur känns det att vara första gången i årets kock? Det är jätteroligt. Ja. Jag har tänkt att söka många gånger förut, men i år blev det första gången. Okej. Okay. Ja, det är väl tur i år. Du har 20 minuter kvar till lägget. Hur känns det? Ja, jo, det känns bra. Snart så. Du får jobba på, vi ska inte störa dig mer. Vi drar vidare. Vi går till kök nummer 2, Anders Karlsson. Se vad han hittar på för skoj. Vi ska passa på innan vi hoppar in i det köket också och påannonsera Maten i våra hjärtan av Elisabeth Bjelke.
som är projektledare för Matlandet från Jordbruksverket. Mellan 10:45 och 11:15 så kommer hon att finnas i Kristina Nilsson-salen. Som är här någonstans. Ja, upp en trappa. Ja. Så gå och titta. Vi har många seminarier, vi har många härliga föreläsningar då. Det är, samtidigt som ni tittar på matlagningen kan ni även då emellanåt springa iväg och titta på föreläsningar. Här har vi en spännande variant. Kan du berätta lite om Anders, vad han jobbar och så? Anders Karlsson från Pernod Ricard. Han är 34 år. Han har inga meriter. Det står så. Du måste försvara dig, Anders. Att jag inte har någon nöjen. Nej, meriter. Meriter? Nej, men jag har väl inga meriter sådär. Ja. Liksom. I tävlingssammanhang då alltså? Ja, är det nej, precis. Ja. Annars så... Detta är första gången som du är med i Årets Kock. Första gången i någon tävling, förutom typ innebandy i mellanstadiet. Ja. Men det, jag tror inte det gick så bra då, om jag ska veta, eller jag kommer inte ihåg. All right. Det känns bättre i den här situationen alltså? Ja, väldigt så. Ja. Vi ska snacka lite grann mer med dig och om din mat. Hoppas allting känns bra. Det känns bra, ja. Kanon. Anders har ytterligare då en kvart efter att Ulf har lagt. Så att det är ingen större panik. Alla tävlande har alltså idag fått en timme kallprepp. Man har stått bak här och fått filea och skala och stycka och ha sig. Och sen kommer man fram i köket. Då har man 2 timmar på sig innan man ska presentera. Det är alltså då 3 timmar sammanlagt. Det som Anders lagar idag är ett härligt isterband. En liten rulle på slag och filé av gårdskanin från Vreta. Ett litet varmrökt päron. Jordärtskocka, picklad beta och persilja. Och även här givetvis är det ju härliga förklaringar på receptet. Vad ser vi framför oss här, Rickard? Det är lite en cirkulator. Yes, och där i den ligger en liten puré av något slag. Vi ska se här. Just nu är det bara purén. Jag tittade till köket innan och då lite korvar. Som har varit hej också, lågtempas. Ja. Röken är där borta. Där har päronen fått sig lite smak. Vi har en termomixer. Som är fylld just för närvarande med lite örter och grejer. Det kan bli att det är en persiljevelouté. Kaninbuljong, grädde, vetemjöl, smör, bladpersilja, kruspersilja, schalottenlök, lite vitlök, salt och gott. Vi kommer få uppleva väldigt härlig mat idag. Och givetvis kommer det vara otroligt jämnt i toppen idag. Alla dessa som lagar mat är väldigt duktiga, kunniga och pålästa matlagare. Vi säger lycka till Anders Karlsson. Kommer tillbaka till dig igen. Ja, kör hårt. Vi går vidare till Martin Brag. En av veteranerna, höll jag på att säga. Ja. Jag vet inte riktigt om vi... Ska jag uttrycka det så, men Martin var i final förra året. Gjorde ett otroligt bra resultat där. Ska vi se om vi kan ge Martin micken. Har du tid med det eller? Ja. Ja. Martin, du är tillbaka igen. Känns det bra? Känns jättebra. Ja. Vad är det för, du ändrar från förra året till detta året i din taktik? Jag har tränat lite hårdare inför denna semin. Förlåt? Jag har tränat lite hårdare. Ja. Jag har tränat mer gånger faktiskt. Gjort lite enklare mat än förra året. All right. Mer smaker. Mer smaker med en enklare utformning. Ja. Vi har ju bilden på din mat här. Och det är ju så ofta är det så att kocken säger då alltid att det är så enkelt och så. Det ser väldigt avancerat och trevligt ut. Så... Det kan vara kanske enklare mot vad du gjorde förra året, men du håller ju ändå en otroligt hög nivå, ser vi. Mm. Ja, men det är en god rätt. Det är liksom mycket smak, fast väldigt få råvaror. En grej som vi lade märke till, som vi pratade lite grann om jag och Anders, är det att man får en liten känsla av att på tallriken så är det mer som ett garnityr. Och sen har du huvudpjäserna som ett normalt garnityr. Exakt. Berätta, hur är din tanke där? Jag har använt mig av rådjur hela sadeln och då är ytterfiléerna har jag bakat med hasselnötter, lite chili och
pölöksasken. Mm. Och så kör jag det på en stekpanna par. Sen kör jag en viltgryta på bogen som jag tryckkokar. Och det enda köttet som är på tallriken är innerfilén som jag röker som sovas ungefär. Med granen. Så har jag lilla granen där. Mm. Och sen så är det smakerna utav skogen, ungefär vad rådjuret äter i sin naturliga miljö. Det är väl min tanke bakom detta. Mm. Den äter bär, blad, lökväxter. Och när den går in i trädgårdarna, då äter den jordärtskocka också, vet jag. Ja. Så att, försök få liksom hela det tänket. Du har ju varit med förut, så du vet ju exakt vad som väntar dig. Du har dryg timme kvar och sen lite väntan. Exakt. Går det bra för dig så behöver du inte vänta så mycket mer. Går det inte fullt så bra så får du lite nervösa dagar och sen får vi se vad som händer. Ja, man får väl hoppas att det har hänt det idag då. Ja. Vi säger väl lycka till Martin. Tackar. Kör så det ryker. Tack. Vi går över till sista köket, kök nummer 4, Sebastian Turesson. Ja. Ännu ett nytt ansikte. Ja. Sebastian Turesson. Jag ska fråga om, känner du dig bekväm med att ha micken i handen eller? Ja. En liten stund. Ja, absolut. Är du i fas? Känns det bra? Ja, det känns helt okej. Okay. Jag är lite nervös som det är första gången. Ja, precis. Det var det jag ville komma till. Hur är det att vara här för första gången? Det är kul, jätteroligt. Ja. Men som sagt, det är lite spänt, lite nervöst. Men ja. Försöka få ihop det. Du gör en mjölkkokt gös från Mälaren. Mm. Berätta lite om den. En gösrygg som jag kokar i, eller pocherar, cirkulerar i mjölk. Fänkålskräm, en ballotin av gödslaget och fyller den med svenska insjökräfter och krondill. Ja. Gillar att fiska mycket själv och jag tycker gös är jättegott. Jag tog tre saker som jag tycker om och gjorde en rätt av det. Det känns som en rätt mild rätt, milda smaker. Ja, absolut. Mm. Det. Jag försöker hålla det svenskt och så som jag tycker är gott. Mm. Ja, det skulle bli väldigt spännande att följa dig och så ska det bli väldigt spännande att givetvis få äta din mat och Sebastian har som alla andra kockar här idag otroligt många härliga ingredienser i sin mat. Lycka till. Och det landar ju alltid i något gott som jag och Rickard sen ska få ta del av. Nu drar det sakta men säkert ihop sig. Det är inte mycket mer än 12 minuter kvar till första presentation. Och för att kunna bedöma maten så behöver vi få in en jury. Och de är på väg in alldeles strax. Och för att ta plats på juryscenen. Här kommer ingen mindre än Magnus Ek. Ge honom en varm applåd från Oaxen. Sen kommer Karin Fransson som alla känner till. Hotell Borgholm. Stor applåd. Där rasar köket. Och här kommer vår representant från LRF. Vi ska faktiskt hugga henne här på vägen så att hon får presentera sig själva. Välkommen till tävlingen. Hejsan, Eva Pettersson heter jag, är från Öland. Eva Pettersson från Öland, hjärtligt välkommen. Tackar. Sen har vi Anders Wendel, Wendel restauranger. Och här kommer ingen mindre än Monica Sander från Arla. Juryns ordförande Fredrik Eggsson, årets kock 1987, Långbo Värdshus. Här kommer Marcus Odjulej. Hjärtligt välkommen. Sen har vi Stefano Catenacci, Operakällan. Välkommen. Och in som nästa man har vi ingen mindre än Håkan, Kockarnas Kamp, Törnström. Välkommen. Och Jonas Dahlbom kommer även att döma, han dömer metod matlag nu. Han står framför köken, han kommer även smaka maten. En otroligt kunnig jury som har varit med många år. De vet vad de ska titta efter.
Det är alltid den bästa kocken som vinner. Inget snack om det. Nej. Vi ska passa på att påannonsera här i den lokalen en liten sak som kommer att hända i LRF Monton. Ingen mindre än årets kock, Claes Lindberg, som lagar mat. Han lagar vildsvin tillsammans med en jägare där mellan 11.00 och 11.45. Så det är väl ett tips om man nu vill se på det. Ja, Claes Lindberg är en vältalig årets kock med många järn i elden. Många härliga smaker på sin palett. Definitivt. Vi tog del av det igår. Fantastisk matupplevelse på PM och vänner här i Växjö. Han står alltså där borta nu och pratar vildsvin. Så det får ni ta del av alldeles strax. Vi väntar nu med spänning på att Ulf Eriksson i köknumret. Till vi går bort och kollar läget? Eller? Ja, han håller på och eldar på för fullt. Han har drygt 8 minuter kvar tills 8 tallrikar ska stå färdiga i luckan. Och det är så att när man tävlar i matlagning på det här viset så har man en tid man måste passa. Och för Ulfs del är det 11.00. Det som händer om man inte är färdig 11.00, det är att man får en liten bonusminut. Man kan alltså lite ruft förklara att säga att man kan dra över 60 sekunder. Men blir det mer tid än så, då börjar man få minuspoäng. Och det kan då drabba en väldigt hårt eftersom det är väldigt tajt här idag bland de här 12 duktiga kockarna. Så man vill helst presentera i tid. Och det ni kommer få uppleva idag när ni ser kockarna lägga upp sin mat, det är att det tar ungefär 10 minuter att lägga upp de här 8 tallrikarna. För att oftast så är det väldigt, väldigt många moment. Det är väldigt många detaljer och garnityr som ska hamna på tallriken. Här ser ni då att Ulf använder sig av värmelampor, vilket då gör att maten håller sig betydligt varmare. Och det är ju aldrig fel att juryn får den så. Alltid bra med varm mat. Det är lite grann med tekniken och hur man jobbar i köket. Och det får oss att komma in på Jonas Dahlbom. Varsågod. Du är metodjury. Det stämmer. Vi ska se om vi kan få igång mic nummer 1. Hallå, där hej. Har vi. Nu låter det. Välkommen Jonas. Tack. Är inte nog med att du så att säga kontrollerar det här med ordningen och redan i köket och hur de jobbar, mise en placen och hygienen. Du har så koll på tiden. Exakt. Och hur lång tid är det kvar? Det är alldeles strax 6 minuter kvar för Ulf att presentera sin mat. 6 minuter kvar för Ulf. Ja. Har du någon kommentar generellt om dagen här med arbeten i köken? Nej, det är som vanligt nu för tiden. De jobbar snyggt och rent och ordentligt. Och det, jag tycker inte det är några direkta konstigheter. Nej, det är som vi förväntar oss helt enkelt. Ja, faktiskt. Sen kan det vara lite sådana här små grejer, men det håller jag för mig själv. Ja, det är ju det som är din uppgift. Ja, exakt. Ja. Det viktiga är alltså det som Jonas tittar på. Det är då handlag, hygien, mise en place. Och man kan sammanlagt få 30 poäng i detta avseende. Och det är väldigt viktigt ju att man får de poängen. Det kan vara väldigt avgörande annars om man missar på något. Vi ser ju här då, eftersom vi har en bild på maten. Den bilden som Ulf själv skickade in till tävlingen. Den som är bedömd, den som har tagit honom vidare i tävlingen. Den bilden har jag framför mig nu. Och då ser vi ju att det är mycket som ska på tallriken. Det är betor och det är friterade små bollar och det är purjolökar, lite kantareller och bönor och blad och annat. Och en hel del apar också dessutom. Ja, och det är 5 minuter kvar för Ulf innan allt ska vara på plats. På plats, ja, och på tallriken. Aparerna här är ju då kommer vi få en liten terrin och en liten, jag tolkar det som en liten, vi har en brandad som ska serveras. Vi har en syrlig dill och krabbsmörsås. Det som hamnar
Ja, ska vi se. Det är inte lätt att hitta allt här. Det som handlar på tallriken nu, vad kan det vara? En... Det är den smörstekta terrinen på piggvar. Och kungskrabba. Ja, just det. Den är, ligger lite under grönsakerna här på bilden. Och sen är det en grönärtspuré i botten som är smaksatt med krondill. Och sen kommer det en rad med olika sensommargrönsaker som du läste upp tidigare, Anders. Ja, det är ju rätt många då. Och de har vi rabblat igenom. Det är ju så när man tävlar i den här typen av tävling så får man reda på av tävlingsledningen exakt hur köket ser ut på plats. Man vet hur stor bänken är här framme, man vet hur spisen ser ut, man vet hur mycket ugn man har, kyl och så vidare. Salamander. Man har fått väldigt bra spesar på detta. Man vet hur mycket ström det finns i köket. Man vet hur mycket extra maskiner man kan ta med sig. Och detta är lika för alla givetvis. Anledningen att man får bra spesar på detta är ju bara för att man ska kunna öva på exakt de ytorna när man tränar på det hemma. Så man inte blir förvånad sen då när man kommer på plats och det inte stämmer överens alls. Så var det här med tiden, Jonas? Hur är det med tiden? Tre minuter kvar för Ulf. Ska vi kolla om Ulf har några som hejar på honom i publiken? Så ska det låta. Vi har hjälp idag av alla elever från Ryssbyskolan. De kommer bära fram maten till juryn, även de som hjälper till i köken. Det är vi väldigt glada för att få ha er här. När man skickar in ett recept till den här tävlingen så är det då... Så att en jury på 30 personer bedömer bilden, receptet och givetvis då sammansättningen av hela anrättningen. Går det då vägen så går man vidare till 24 stycken semifinalister. 12 av dessa kommer ni få se idag. 12 stycken har redan tävlat i Linköping förra veckan. Juryn som sitter på scenen, delar av den juryn är givetvis med och dömer i första skedet också. Och nu framför sig har juryn då på scen en perm. Där har de bilden på maten. De har receptet in i minsta detalj. Så det är ju då alltså viktigt att den tävlande håller sig till det man har skickat in från första början. Och det man presenterar idag då måste ju vara, måste överensstämma. Man får inte göra för stora förändringar för det kommer inte uppskattas av juryn. Så har vi koll på tiden igen, Jonas. 1 minut 20 sekunder kvar. Och det är alltså så, man kan inte lägga färdigt maten för tidigt. Då kommer inte servicepersonalen ta maten, utan maten går till juryn exakt den tid som är sagt, det vill säga 11.00 i Ulfs fall. Nu är det 1 minut kvar för Ulf innan allt ska vara färdigställt. Jag skulle vilja stämma av en sak med Jonas Dahlbom här. Ja. Apparerna, hur är det, tallrikarna som räknas på tiden? Tallrikarna ska vara klara på tid. Sen har man ju 1 minut på sig att slutföra dem. Efter det, när tiden stannar, då kan man lägga apparerna. Så att tallriken är det som avgör... När tiden stannar. Ja. Apparerna som ni ser vid sidan kan man lägga då efteråt. Men givetvis så vill ju då den tävlande att juryn får hela anrättningen så snabbt som möjligt. Så man vill ju inte släpa allt för länge på presentationen av alla tillbehören som krävs för att det ska bli en fullständig anrättning. Nu spritsar då Ulf i det sista här i purjolökarna. Det vi ser på tallriken är alltså då en smörstekt piggvar, en liten terrin på piggvar och kungskrabba, en frasig krabbkaka, grönärtspuré med lite krondill, en härlig hög av sensommargrönsaker, en brandad på piggvar,
en syrlig dill och krabbsmörsås. Och vi ska ta oss till vårt lilla bord. Vi drar oss tillbaks och ska alldeles strax smaka av detta. Sådär. Ulf är alltså inne på sista svängen här nu, lägger det sista. Och han är den första semifinalisten ut idag. Han har hållit på i 3 timmar med sin mat. Den här maten har han kunnat öva på hur mycket som helst. Det är han själv som har skapat det utifrån sina egna förutsättningar. Med andra ord, han har inget att skylla på. Nej. Det är, också här kan vi se att det är par. En hel del par. Ganska kreativa lösningar på hur man serverar de kring detaljerna till maten. Det blir mer och mer, skulle jag nästan vilja säga, tradition i detta att man serverar stora delar av maten par. Det gjorde man ju förr i tiden, det kommer tillbaks nu igen. Ja. Ofta så väljer man att servera de lättare sakerna, det vill säga grönsakstillbehör och lite krämer och annat på tallriken. Och sen vid sidan om serverar man istället då huvudingrediensen och kanske då i det här fallet en liten tirin eller en liten brandad. Det är väldigt många saker här, så en applåd för Ulf. Ja, han har support oss. Ja, han har bra support. Härligt. Här på tävlingsarenan i Växjö. Nu går alltså då 5 tallrikar till juryn. 1 tallrik hamnar hos oss. 1 tallrik går till fotografering och allmänt beskådande. Så alla som är på tävlingen idag kan ta del av alla 12 rätterna sen och själva bilda sig en uppfattning om rätten. Det är svårt när man bara ser maten, som ni som är här, ni kommer bara kunna se maten, vi kommer få smaka den också. Man får 10 poäng max för utseendet. Man får 20 max för smaken. Så smaken är väldigt viktig. Jag tycker det är lite taskigt av Ulf att inte fylla puré till oss. Ja. Ja, men det... Juryn fick en lite god puré där, men det fick inte vi. Nej. Men det spelar ingen roll, vi bedömer ju inte maten. Det är juryn, så det är helt rätt tänkt av honom. Om man ska missa på någon så är det på oss. Absolut. Och det vi nu gör då, att vi har maten framför oss. Vi låter Ulf färdigställa hela anrättningen som han vill ha den. Han håller på med sina apparer som han sen ska få berätta om. När han är färdig med sin mat så kommer han komma fram till oss här. Du hade receptet där i din lilla burk. Ja, jag har receptet och det är... Vad är... Kan du hitta någon sås här till eller? Såsen vet vi att det är en syrlig dill- och krabbsmörsås. Och det är förmodligen den vi ser i den lilla kopparpannan där. Som kommer a par alldeles strax. Den kommer a par såsen, för just nu ser vi ingen sås på tallriken. I den det jag tror detta är det brandadden tror vi här va? Mm. Jo, det måste det vara. Nej, det kan vara den där också. Ja, det är ju lite så med tävlingsmat att ibland ser man inte direkt vad det är. Och därför väntar vi in då kocken som har skapat den här härliga rätten. Då ska vi få prata med honom och ja, gå igenom alltihopan. Han beskriver för oss i detalj till fullo vad vi har framför oss. Det kan tyckas då ibland att det tar lite lång tid för kockarna att lägga upp maten och att man tror eller tycker väl då att temperaturen kommer sjunka något. Men i sådana här tävlingssammanhang så är det så det går till och det så det blir. Och juryn som har varit med många, många år, de vet detta. Och man lägger ingen större vikt vid temperaturen. Det är klart att det är bättre om maten är så varm som möjligt. Mm. Men det är det man strävar efter helt ja, enkelt. Men eftersom det är stora lokaler, det är mycket vind, det är lite svalt i vissa lokaler, så tittar man inte 100% mest på det. Men oftast så serveras en sås a par och den värmer ju på det hela när man häller över det. Precis. Nu verkar det som att... se om vi kan Ulf igång för fullt med sina garnityr. Vi ser om vi kan få ut honom när han är klar med det. Det är ju så att där var han klar. Där var han klar.
ska vi se här. Vi har en mikrofon. Jag och Rickard kommer alltså få äta 12 stycken smårätter. Härliga lunchrätter idag. Ja. Lång lunch kallas det. Det ser vi fram emot. Så vi är färdiga med vår lunch 16.00 cirka. Här kommer Ulf bakom kulissen. Där kommer in i mitten här. Välkommen fram. Välkommen. En applåd igen för tack. Bra utfört arbete. Jaha. Då ska vi få tillbehören här. Är det jag som får börja då? Det kan du göra. Så kan jag börja med att ställa frågan. Hur känns det? Okej. Okay. Det känns okej? Okay. Det är okej. Okay. Ja. Jag tror jag fick till det mesta. Det kändes bra, men tyvärr gick jag över tiden lite. Så att jag... Ja. Det var lite grann som vi sa tidigare. Det är ändå viktigt att man fullföljer det man har börjat på. Och det har du ju verkligen gjort med allting. Med garnityren och med din tallrik. Ja. Berätta för oss. Var fick du din inspiration till den här rätten? Jag gillar piggvar, tycker jag är jättetrevlig rätt. Eller fisk då. Och just kombinationen med krabban, dillen. Så tycker jag att det liksom... Man får en helhet som är rena smaker och mycket syrligt som fisken kräver. Då. Anders är inne i brandaden här nu. Nej, det där är den krispiga krabbkakan. Där var den. Som är brandaden med, ligger där. Mm. Ja. Och sen har du då den här terrinen. En terrin på kungskrabba och piggvar. Ja. Med lite citron och dill på. Det brukar vara så när man läser recepten så är det liksom romaner. Och när man sen får det på tallriken så kan det vara ganska enkelt. Och det här är fullständigt klart, men du har ju ganska mycket ingredienser i din rätt. Ja, det var väl där första året när man skickade in man inte riktigt hade tänkt på allting. Uppenbarligen bara. Men det har gått betydligt sämre på träningarna än vad det gick idag, så att jag är ändå nöjd. Ja. Anders, nu är det min tur. Du får äta. Jag kan prata. Ja. Väldigt härliga smaker. Men du har mycket smaker i maten. Ja. Hasselnötterna tillför ju ett härligt krisp där. Men man får vara lite försiktig med nötterna för att de kan ju ta lite överhand. Mm. Men du stekte ju piggvarna alla minuter. Det är ju, då blev det ju perfekt. Ja, men det för mig så jag tycker, alltså jag är lite skolad i den gamla skolan. Mm. Jag gillar liksom där att det ska stekas på fram gärna om man har tiden och förutsättningarna. Och sen i vissa tillfällen så kan man ju använda sig av att sous vide eller att förbaka. Men... Jo, det är väldigt många som cirkulerar nu för tiden. Varför fick vi ingenting i de här då? Nej. Det är bara den ena som är fylld. Det var meningen alltså? Den ena skulle vara fylld, det var den som stod på. Och den, titta på bilden, Anders. Den rasade ihop så att, tyvärr. Det är ett kritiskt moment med just den purjolöken. Men juryn fick sitt? Men juryn fick sitt fyllt i alla fall. Det är det viktiga för dig. Ja. Vi sätter inga poäng. Vi bara äter och njuter och kommenterar. Vi tycker du har gjort en härlig rätt. Har du någon kommentar, Rickard? Piggvarn, jättefint stekt. Kakan här, god. Du har en hög syra i såsen. Och vi hoppas att det passar. Ja, tanken är att den ska vara ganska syrlig för att ge den smaken som jag vill ha på hela rätten. Mm. Jag gillar väldigt syrlig mat överhuvudtaget. Fisken och krabban och det är ganska milda råvaror i sig själv. Så du vill matcha det med syran och dillen. Ja, exakt. Gott. Jag tycker att vi säger som till de andra, pratar jag med mat i munnen. Ingen fara. Lycka till, Ulf. Tack. Tack för att bra jobbat. Med. Tack. Bra jobbat. Tack. Applåd. Applåd igen. Ja, det var alltså första semifinalisten i Växjö. Vi har 11 stycken kvar. Väldigt god mat. Nu är det upp till juryn. Det är de som bedömer. De kommer sätta sina poäng nu och alldeles strax. Det är endast 5 minuter kvar.
till Anders Karlsson som är mitt i matchen och lägger upp just för närvarande. Ja, då ser vi Anders mat där. Vi kommer givetvis ta oss dit. Det har ju inte så långt. Det var inte så långt, nej. Ja, det, precis som i de andra köket är det full aktivitet. Ska vi kolla om Anders har några i publiken som hejar på honom? Absolut. Anders har 4 minuter kvar. Han gör ett isterband samt en rulle på slag och filé av gårdskanin från Vreta. Varmrökt päron, gjord av skocka, picklad beta och persilja. Det är det som håller på att komma fram på tallriken. Ja, och Anders har ju valt att då presentera maten på ett sätt som har blivit mer och mer populärt senare i år. Framförallt då i ett tävlingssammanhang. Snygg presentation, cirkelformad. Man ser klart och tydligt alla ingredienserna. Och det är lätt när man äter sen att få ta del av alla goda smaker. Förlåt, vad sa du? Vad är det för härligt du spritsar på? Det där är jordgubbskocka. Tiden, Jonas. Vi har alltså en liten jordgubbskockspuré som sprutades på där. Under ser vi en persiljevelouté. Varmrökta päron, hasselnötter. Där finns en liten kaninrulle. En härlig korv. Ja, nu ligger den i en liten mini-korven. Isterband. Och även en hel bakad jordgubbskocka. Vad har vi hittat på med den? Den är faktiskt bara snabblanchad, sen stekt. Sen bakad med sirap och långpeppar. Den är bakad, först blanscherad, sen bakad. Och sen är det även lite sirap som en liten signatur på den jordgubbskockan. När man tävlar i matlagning så är det viktigt att man hittar en tydlig linje i sin mat. Där man har tydliga smaker. Så den som äter då i det här fallet juryn har lätt att bedöma och förstår tanken med rätten. Det är alltså 24 semifinalister som ska då kokas ner till 6 stycken som går till final i Stockholm. Vi ska bara göra klart så att Anders elev förstod vad du sa. Jag tror inte han hörde. Alltså, eleverna här som är inne i köket, de får inte laga någon mat. De får bara precis hjälpa till att utföra till exempel torka tallrikar och plocka undan och så. Anders har 1 minut kvar. För att vara den första tävlingen så tycker vi då att resultatet ser alldeles utmärkt ut. Vi är snälla, ja. Juryn ser du inte på detta sättet. De kommer ju gå ner minsta detalj här nu och analysera kombinationerna. Ja, det är sekunder vi pratar om nu. Vi får en liten sked persilja. Nej, det är det inte. Det var inte persilja på velouté. Ja, vi får prata med Anders Saxen då om vad han har lagt på i alla moment här. Då är det tid, alltså 1 minut kvar nu innan strafftillägget börjar. Oftast ingen fara och det är absolut mycket, mycket bättre att lägga färdigt maten i det tempot man vill. Så man får allting på den plats man vill och att utseendet är perfekt.
Ja. Istället för att man stressar på och det blir slarvigt. Det man vill ha av juryn är 10 poäng på utseende. Och det är max man kan få. Där var det klart för Anders. En applåd. Juryn får sina tallrikar. Du har receptet framme. Jag har receptet här. Jag har bilden så vi kan titta på den. Kanin helt enkelt från Vreta gård. Ja. I lite olika modigenrer. Korven, vi har den lilla rullen där. Isterbandet, en rulle på slag och filé i den här lilla saken. Och sen ett varmrökt päron, jordärtskocka, picklad beta och persilja. Sen tror jag det kommer lite sås ja. Par också. Det här med picklat, det är ju väldigt populärt också. Det är ju väldigt många som gör det. Det är ju egentligen ett 2-3 lag. Exakt. En klassisk inläggningslag. Ja. Ett försvenskat engelskt ord helt enkelt. Ja, picklat. Och det hade vi i första köket och det har vi i andra köket. Och det kommer vi få se mer av. Vi har något härligt, ja det är lite svajvade gulbete där va? Japp. Det är klart när man jobbar med maten så håller man givetvis på med balanser av syra och sötma och krämighet och krispighet. Och... Anders, när du tävlar, vad var det som var signifikativt för din rätt? Jag tävlar ju på det härliga 80-talet då, första gångerna. Jag gjorde 4 finaler då ju, innan jag vann. Jag fick ju stryk av juryns ordförande redan 1987 då, Fredrik Eriksson. Det var tuffa finaler redan då. Men på 80-talet där då, det är ju faktiskt väldigt mycket fokus på designen på tallriken, form. Givetvis smaken också, men man höll smakerna väldigt rena. Inte för mycket smakkombinationer och vi fokuserade väldigt mycket på uppläggningen med matematiskt, det var lite romber och lite... Estetiskt, ja. Det var lite så när man tog former från den världen. Du lyckades? Jag lyckades. Ja. Så det är jag glad för att... jag avundas inte alls dessa semifinalister att stå här och tävla år efter år. Vi kommer träffa Martin Hansen lite senare. Han har gjort 3 finaler, 6 semifinaler och kämpat väl i alla. Men som sagt, otroligt tufft är det på toppen. Och det är små, små, små marginaler som avgör om man tar sig vidare till final och sen om man vinner överhuvudtaget. Ska vi se om vi kan få ut Anders? Anders får gärna komma hit. Ja. Jättetrevligt. Anders är en ordentlig kock. Han börjar städa och så innan han kommer ut och pratar med oss. Ja. Det tycker vi är fint. Det men, sitter generna. Men eftersom vi då gärna vill prata lite med Anders och gå igenom maten så får han gärna dyka upp. Yes. Väldigt spännande rätt. Fräscht, lagom stort. Också en sak man måste tänka på när man tävlar i mat. Proteininnehållet ska inte bli för mycket. In i mitten. Ja, hej. Hej. Ta en applåd. Välkommen. Tack, tack. Hur känns det? Ja, det känns jättebra just nu. Alltså, sista 20 minuterna var lite hektiska så där. Man tänkte väl att man hade mer tid än vad man hade. Ja, du klarar dig precis på håret, eller? Ja. Ja. Det var jättebra. Anders, berätta om din rätt här nu. Vad är det som har fått dig till att vilja tävla med det här bidraget? Ja, alltså... Jag ville jobba med kanin. Och det var kanske mest för att det är ett protein som inte använder så mycket i Sverige. Och sen så hade jag aldrig egentligen jobbat med det tidigare själv. Så att jag ville göra någonting nytt som jag inte hade gjort tidigare. Ja. Och sen så kändes det bara naturligt med grejer till sådär. Alltså lite rökt päron. Det är väl kul. Lite picklad. Alltså göra som ett isterband. Och så måste man göra rödbete till. Så det var till gulbete istället. Ja. Så ja, det är som någon konstig liten... laboration mellan Sverige och Frankrike kanske. Och sen band du ihop allting med såsen. Ja, precis. Den är rätt så söt och så är det öl och så är det sid. Alltså jag har använt mittbitarna från lökarna så att säga. Så att, och även tryffelbitarna som är kvar från det där också. Så att allting som liksom är i rätten finns i såsen. Så jag tänkte att det får binda ihop det liksom. Ja. Och så att sen så visst det händer alltid små misstag och sånt där nu som jag kanske inte helt nöjd med. Men som till exempel vad då?
Nej, men som jag, den såsen reducerade ner lite för mycket, typ 3 gånger. Så jag fick fylla på med vatten där och springa runt som en tätting och hålla du menar, på. Du menar att den blev för kraftig nu, eller? Nej, jag tycker den är ganska bra nu. Det är faktiskt inte den bästa jag gjort, men det är absolut inte den sämsta heller. Vi låter Anders berätta lite grann, så kan jag också börja äta. Ja. Är den... baserar du såsen helt på kaninskloven då? Nej, det är, du känner på att den är lite klibbig och sådär. Så det är ungefär 30% kalfond i. Och så är det 70% kanin. Mm. Alltså. Ja, det är ju härliga balanser. Hur kom du fram till att du har rökt päron i den här rätten? Jag vet inte riktigt. Eller jo, jag vet egentligen. Jag fick ett litet förslag om det på jobbet faktiskt. Så det är, vi satt och pratade om hur vi skulle göra. Vi hade en liten sån här diskussion. Och röka frukt är lite kul just nu. Så då tänkte vi att ett rökt päron kanske skulle vara lite roligt. Ja, jag tycker det fungerar jättebra. Det är samma som med milda skocka, puréna och... Vad kul! Perfekt stekt kanin. Ja. Tack! Storleken är bra. Det är ju så att vi pratade precis om det innan, att det gäller ju att inte bli för stor i tävlingsmaten så att det känns liksom, wow, jävla grov portion. Nej, det... Och det gäller att det inte blir för liten heller, för att då kan man tycka att det var lite klent och snålt tilltaget. Men här har du en bra balans på tallriksstorlek och på uppläggningen. Tack. Härlig rätt. Hur man blir sugna där ute. Vad roligt. Ja, det är så. Då. Ja. Vi kan ju inte göra mer nu. Eller vi kan ju inte påverka någon. Utan där sitter ju 8 stycken uppe och tuggar i sig. Ja. Man kan muta med en tuffel. Ja, du får gå upp på... Det är juryns ordförande Fredrik ska du fokusera på då. Okej. Okay. Eller Odjeli. Han är... Ja, kan, ja. Typ. Bra jobbat. En applåd igen. Vi önskar dig lycka till. Tack så jättemycket. Tack. Jag tar med det här. Ja. Yep. Det kan jag ta. All right. Då är det väl vidare i matchen. Ja, det rullar ju på fort nu. Som sagt, det är alltså då en kvart emellan varje semifinalist. Och som vi kan se då i kök nummer 1 så har vi redan nu då tävlande nummer 5 igång. Så att det är ett flöde hela dagen. Det flöde hela dagen på semifinalister. Det blir 3 hit. Första hitet är vi på väg att genomföra här nu. Och sen är det då efterföljande 2 stycken till. Så det är mycket mat som vi ska ta oss igenom här nu idag. Nästa kandidat är Martin Brag. Martin har ju varit med tidigare i Årets Kock. Och han håller på för närvarande och lägger upp sitt rådjur som han serverar som en viltgryta sovas. Och här ser vi tydligt då på denna uppläggningen att Martin väljer att servera själva grönsaksgarnityret på tallriken. Och huvudråvaran vid sidan och även den lilla viltgrytan där. Martin var i final förra året. Gjorde otroligt bra ifrån sig där. Det var ju på målsnöret. Men så är det i en semifinal. Eller i en final. Där 6 stycken väldigt duktiga kockar tävlar. Då är det små marginaler. Inte många poäng som avgör. Och förra året var det då Daniel Rems som vann. Men Martin har inte givit upp. Han är tillbaka här nu och... Vi pratade om lite tidigare. Han känner sig väldigt laddad. Han har tränat lite mer, lite hårdare. Och han väljer idag att presentera en lite enklare rätt, som han själv uttrycker det. Vi tycker inte den ser speciellt enkel ut, utan den ser väldigt härlig, lagom komplicerad ut och förmodligen väldigt välsmakande. Vi ska kontrollera med Jonas hur vi ligger till med tiden. Strax 5 minuter kvar innan Martins mat ska vara klar. Vi har ju då en del av den här anrättningen kommer Martin att granrisröka. Har vi den lilla granen som får sätta kvistarna till. Jag får lite en julkänsla. Ja, och även i den här uppläggningen så ser vi ju då att aparerna serveras på ett trevligt sätt.
Martin är extremt strukturerad. Han har, verkar ha superkontroll på sin situation. Och hans elev vet också exakt vad han ska pyssla med för någonting. När man tillagar nu då rådjuret som Martin gör, så är det en teknik som innebär att han lågtempererar köttet. Nu hittar jag inte temperaturen exakt här i receptet. Och sen så stöter han den sen i hjärnet, låter den ligga på vila och få en sista värmning och en sista liten yta tillsammans med lite timjan och eventuellt lite salt och peppar som sista touch på den. Tiden, Jonas? 3,5 minut innan Martin ska ha fram sitt käk. Har Martin några supportrar i publiken? Härligt att höra. Vi ser här nu lite sovas kommer på. Ser ut som lite hasselnötter, va? Lite, har vi lite lingon? Yep. Kantareller? Sovas, för de som inte vet vad det är, så det är ett kallrökt reninalå. Men i det här fallet är det nog på tekniken. På rådjur. På rådjur, ja. Då har vi små chips. Och givetvis vet vi genom att bara läsa genom receptet att här är väldigt många spännande smaker. Martin Brag har ju sitt härliga företag tillsammans med Leo Frodell, och Leo tävlade i Linköping, gjorde väldigt bra ifrån sig där. Han var inte den som vann, men det var då 11-2 som lagade väldigt god mat. Så det är alla dessa 11-2 nu gör, de väntar med spänning på en liten information som dyker upp imorgon som talar om de får gå vidare och tävla i sista chansen i Kramfors. Så ja, nu börjar även apparna bli färdiga här. Känns som att det är stabilt. Ja, det känns som att Martin kör alla plattorna och hela spisen på fullt blås, för det är otroligt varmt och skönt här framme. Här kommer lilla viltgrytan i glasskålen. Mm. Sen i lilla gjutjärnspannan här så kommer vi få se själva rådjuret som ligger och vila där borta på ett litet bläck på papper. Och redan nu då på tallriken så har vi grönsaksgarnityret. Tiden? En minut kvar. Det är en minut kvar och det är alltså så att efter den minuten har man ytterligare 60 sekunder för att kunna sammanställa och färdigställa sin mat. Nu skär då Martin upp, eller trancherar rådjuret. Och det är det sista som kommer ske. Vi drar oss tillbaks och väntar på att få smaka lite. Ja! Yeah. Det är alltså 8 tallrikar som man lägger upp. 5 av de tallrikarna går till juryn. Juryn analyserar detta ner i minsta detalj och de tittar då givetvis på presentationen. Presentationen ger upp till 10 poäng per jurymedlem och smaken som är det viktigaste ger då alltså 20 poäng. Jonas Dahlbom som står framför köket tittar på handlag, mise en place, hygien. Och där kan man också då sammanlagt få 30 poäng. Så det handlar alltså inte bara om
i denna tävlingen att kunna prestera en god rätt, utan handlar givetvis även om att hantera råvaran och köket och missanplatsen på ett förstklassigt sätt. Ja, Martin är klar. Martin är klar, en applåd. Martin är bestämd och rutinerad. Jag ska se till att få fram Martin här alldeles strax. Trevligt. Ser härligt ut. Väldigt spännande. Jag tänkte att du skulle få börja äta den här gången. Varsågod. Så det blir lite rättvist här. Tackar för det. Här kommer Martin. Här kommer Martin. In här i mitten. Applåd. Här får du den. Så. Så. Ja. Ser ju spännande ut. Är du nöjd? Jag är väldigt nöjd. Det har gått väldigt, väldigt bra. Allting har gått exakt som jag vill. Tiden satt perfekt också. Ja, du höll den precis ju. Det är ju så det ska vara. Men du har ju som sagt varit med tidigare. Du vet ju vad det innebär. Och du har ju förmodligen då övat så du kan det. Några gånger, ja. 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 Och det är viktigt. Det vet ju alla som tävlar matlagning att man måste sätta sina smaker och... Får vi fråga hur många gånger? 9 gånger har jag lagat den på 8 dagar. Så då har du ätit din dos av rådjur? Ja, men jag har faktiskt fortfarande inte tröttnat på den. Jag äter faktiskt upp hela portionen varje gång. Ja, ja. Så att, jag är väldigt nöjd med den här rätten. Härligt, härligt. Var det något kritiskt? Är det något du känner så här när du lagar den här? Att det här kan... Det har gått pipan, eller känner du att det är safe? Nej, egentligen inte. Det är, nej, faktiskt ingenting som är så där jättekritiskt på den. Jag har försökt skapa en ganska enkel rätt med mycket höga smaker. Försöka använda så mycket som möjligt från rådjuret där igen. Och så få grönsaker som möjligt med olika saker med dem. Vad var det du spritsade i purén? Det är en kantarellkräm med Västerbotten. Mm. Så jag tar tillvara på alla resterna på kantarellerna. Så det är egentligen bottnarna, barr, alltihopa som jag fräser ut med lite lök. I med smetana, i med Västerbotten och mixar, sen passerar jag. Härligt. För det är just att ta tillvara på allt på den råvaran. Perfekt stekt rådjur. Extremt vackert på alla sätt och vis. Trevlig kontrast med lite just den här typen av tillagning och sen en gryta. Mm. Du har en kraftig sås. Du har något krämigt. Det är ett intressant garnityr. Jättegott. Härligt. Så lite hetta där på... Ja, lite chili som är från Indien. Mm. Du är lågtempad denna. Jag bakar den på 120 grader i cirka 10-12 minuter. Den har 50 grader innetemperatur och så får den vila upp till 55 grader ungefär går den upp till. Så den har vilat i en kvart, 20 minuter. Och sen bara steker den mycket smör och timjan. Det är väldigt viktigt och det har du ju lärt dig att när man har så här fint kött och ibland när man lågtempade för låg temperatur och för länge, då blir det lite leversmak. Ja, så blir det leverpasta av det och då funkar det. Här känner man ju tydlig köttstruktur. Mm. Ja. Så det är därför jag 120 grader tycker jag är ganska lagom på vilt. Ingen överdriven syra heller. Har du någon tanke bakom det här med syra? Nej, och sötma? Den enda syran jag använt är lingon. Såsen är baserad på stekskö och sen rådjursfond. Ja. Lite enbär. Just det är klassiskt till rådjur. Jag tycker inte om renbär så det är jättemycket så jag har bara en liten touch. Och sen så mixar jag lingon. Så det är den syran. Som är med i såsen? Ja. Ja, vi säger som vi har sagt till de andra hittills. Det är inte så mycket som jag och Anders kan göra åt det här. Utan det bygger ju helt och hållet på vad juryn säger. Och jag förstår verkligen varför du äter upp hela rätten varje gång. Han är ganska god. Jättegott. Bra jobbat. Ja, tack. Martin Brag. Mm. Vi sa det när vi var i Linköping och vi säger det här i Växjö också att... Detta är extremt tajt. Ja, juryn har ingen lätt uppgift, så enkelt är det. Nej. Alla matlagarna som är här idag, de kan sin mat, de kan sina smaker. Och det är väldigt, väldigt gott. Ja. Vällagat. Det kommer bli otroligt spännande att se vem som tar första platsen idag.
sen kommer de alla övriga då tvåorna få vänta ett par dagar. Ja, innan de får reda på. De ska hållas lite grann på halster så att säga. Mm. Ja. Vi har vi vänder oss om. Sebastian på tur. Ja. Och som jag sagt så normalt sett så tar det cirka 10 minuter att lägga upp den här typen av mat. Vi har Sebastians bild framför oss här nu. Också lite samma tänk där med väldigt apart. Sås och saker apart. Mm. Det är en mjölkkokt gös från Mälaren och en ballotin av svenska insjökräftor med rostad malt. Minutpicklad, här kom picklad igen. Gurka med brännvinskokt fänkål och en krispigt skinn. Serveras med en kräftbuljong, smaksatt med krondill och en ljummen citronemulsion. Och min mick, den blir rundgång i hela tiden. Så. Det är ju så att vi... som tur är så ser vi ju då att vissa av de här överdrivna tekniska inslagen i tävlingsmaten, de håller på att försvinna. Det är några smarta lösningar som kockarna använder, vilket då är betydligt trevligare och mer uppskattat. Ska se vad din kärbror är, Jonas. Han är säkert någonstans och smakar mat eller... Där uppe är han, ja. Jag har lite koll på tiden. Här åker ljusen ut ur ugnen. Vi ser många härliga delar av rätten. Jag har ju bilden här framför mig som Sebastian då har skickat in. Vi pratade med Sebastian lite tidigare och vi kunde konstatera då att anrättningen som Sebastian presenterar är då det härliga smaker, fast ändå en mild nivå på det hela. Så att fisken kommer till sin rätt och det är inget direkt som tar överhand. Vi får se vad Jonas säger om tiden. 6,5 minut ungefär för Sebastian. Där kom gösen. Det känns som den har varit delvis kokt i mjölk, som det står i receptet här. Och sen är den där stött i ugnen. Sebastian jobbar ju normalt på F12 i Stockholm. Och därifrån är det ju väldigt många tävlingskockar som har kommit. Så jag kan tänka mig att det finns ett bra stöd och bra coacher som tipsar om smaker, konsistens och färger och matlagningsteknik, ja, överhuvudtaget. Och som även då kan vara en bra smak... Mentorer. För det är väldigt viktigt när man lagar upp sin mat, när man är tävlingsmatlagare, att man inte bara lagar upp den till sin flickvän eller sin pojkvän eller sin mamma och pappa, för de kommer alltid tycka att det är väldigt gott. Mm. Utan man måste laga upp det till någon som är lite mer kritisk, och det kan ju vara en annan tävlingskock eller någon chef eller någon kollega. Ja, det är ju ett tips såklart att prova det man gör på sina kollegor. Definitivt, och för att kunna nå långt i den här tävlingen så bör man ju då givetvis öva väldigt mycket. Både för att klara av tiden som är viktig att hålla, och sen för att få de konsistenserna man vill. Och att man lär sig själva handlaget hela vägen så att man inte blir stressad av själva uppläggningen. Vi har ju sett, tävlingar har funnits i 30 år, och vi har ju sett på vägen att det är de som inte har övat eller klockat sina uppläggningar, de kommer oftast inte nå målet. Nej, du kommer inte fram då. Det är så enkelt är det. Ja.
Men vi har ändå märkt ändå hittills i tävlingen att det har varit en variation på just hur mycket man har tränat på rätterna. Men omkring ett snitt på 5-6 gånger kan man säga. Ja, och jag tror många även då när vi frågar den frågan hur mycket du har tränat, så när de svarar 5 gånger eller 10 gånger, så tror jag de menar de på hela rätten, på hela upplägget och tajmingen. Sen är jag övertygad om att de övar på detaljerna och garnityren. Hela tiden? Absolut, och det är kanske många av de här. Det jag får en känsla av här, bara helt spontant, det är ju lite härlig pressgurka från mossan och farsan på söndagmilarna. Ja, men det kan vara väldigt passande till detta. Det är en minutpicklad gurka. Och sen har vi då den här inkokta fänkålen som hamnar här nu. Jag tror det är väldigt fin balans på syran. Sötman från fänkålen. Lilla ballotinen där med kräfta. Om man bara tittar på fisken och ballotinen så ser den ju nästintill helt, om inte perfekt ut. Alltså. Definitivt. Och den är ju då täckt, den här lilla ballotinen här, sen är den täckt med lite rostad malt. Och sen kommer vi då att par få se en liten härlig kräftbuljong som är smaksatt med krondill. Och känns redan nu som att det är smak som verkligen passar ihop. Och sen har vi då en liten ljummen citronemulsion som ska serveras i skålen. Sebastian har ju inte tävlat tidigare, det är hans första tävling. Men som sagt, han har duktiga läromästare. Och det ser ju verkligen ut som att han har 100% koll på det han gör. Det är lugnt och sansat i köket. Han har ett par minuter kvar. Kan vi kolla med Jonas direkt? 2,5 minut kvar till maten ska fram. Ja, vi kan ju kolla om Sebastian har några supporters i publiken. Jajamensan. Vi kan även säga att semifinalerna nu för tiden håller betydligt högre nivå än vad finalerna gjorde för 15 år sedan. Både kvalitetsmässigt på matlagarna, kvaliteten på maten och hela inramningen med kök, juryarbete och annat. Och det totala resultatet, absolut. Det är någonting som vi strävar om inom gruppen, att föra den här tävlingen vidare och utveckla den på allra möjligaste och bästa vis. Det är en lång uttagningsprocess. Vi pratade med Hanna Halpen tidigare om den. Men det börjar redan på försommaren. Och det är ju så att de som tävlar i SM i matlagning, De håller på med detta hela året. Många av de som var i final förra året, de gick hem, var lite besvikna en dag, sen så började de träna för nästa år. Så fungerar det. Det börjar verkligen dra ihop sig nu. Ingredienserna som ska vara på tallriken är på tallriken. Aparerna kommer Sebastian alldeles strax då lägga upp. En minut kvar. Och det som kommer läggas för sidan nu är alltså kräftbuljongen som smaksätts med krondill och en härlig ljummen citronemulsion. Det är den ni kommer att se nu som är då från sifonen. Vi ska gå in på detalj gällande den när vi pratar med Sebastian om hur han gjorde den. Och det sista som sagt som ska läggas upp nu är kräftbuljongen. 8 tallrikar, 5 av dem går till juryn. Jag och Rickard smakar alltid på en, vilket vi tycker är väldigt trevligt. Just det. Vi tar fram receptet så vi kan se lite i detalj mer vad... Applåd för Sebastian Turesson som nu är klar. Bredvid Sebastian så har Martin Hansen intagit sitt kök. Han ser extremt laddad ut. Det är alltså nya kockar hela tiden som kommer in i köken. Vi har Jesper Bogren i kök nummer 2.
Och Rickard Wicklund, du söker nummer 1. Så det går fort nu. De har alltså 2 timmar på sig från att de kom in i köket tills att de ska presentera. Vi ska se, har vi lite... Se vilket som verkar bäst. Ja, vad taskigt ljus på den tycker jag. Skulle ha haft den där lampan. Skulle man... Ser väldigt fräscht ut. Kommer bli spännande med ja. Smakerna. Här kan man ana en helt annan tanke och idé kring just presentationen och exaktheten på allting. Om man jämför då med de tidigare köken så har det varit några har haft väldigt många smaker men ändå som har fungerat ihop. Här känner man att det är lite färre ingredienser, färre smaker som är en väg att välja. Det är ju en jury som har lite olika smakinriktning och lite olika åldrar, lite olika skolning. Så de dömer på lite olika sätt. Så, när man tävlar i en matlagningstävling som denna så gör man ju sin mat och sätter smakerna på sitt sätt. Och sen givetvis så hoppas man ju på att juryn tycker det passar väldigt bra. Ska vi se, här kommer Sebastian. Ta en liten mick. Välkommen fram. Tack. Tackar. Välkommen, en liten mick. Närmare. Tack. Så, här har vi den. Det är sådär. Så ska den vara. Precis. Vill du börja nu då, Anders? Ja, jag kan börja. Sebastian, hur känns det? Känns helt okej. Okay. Helt okej okay känns det. När du säger sådär, det känns helt okej. Okay, så för mig känns det som att du har ställt extremt höga krav på dig själv. Eller? Ja, men jag har tränat ett par gånger och jämfört med vad jag försökt göra på träningen. Och, men det känns som att det har gått bra, men det har inte varit lika säkert som det har varit tidigare under träningen. Är det någonting, du får ha micken lite närmare. Är det någonting som... Du är nöjd med det, alltså allting har gått med arbetet i köket, det har funkat ja, eller? Absolut. Men berätta lite grann om din tanke kring maten och varför blev det just den här rätten? Jag tycker själv att gös, fantastisk fisk, en av mina favoriter. Ja. Kräfta låg i säsong i augusti när jag började med att skriva ihop på det här bidraget. Och då tog jag några saker som jag tyckte om, krondill passa också. Blev inspirerad av kräftskiva och ville göra någonting som smakar kräftan. Svensk bojabäs inspirerad. Rätt. Och man kan ju se element av krispighet och krämighet. Och, jag kan tänka mig, nu vet jag inte det, men jag kan ju tänka mig syran där i det lilla gurkgrejen gentemot en sötma. Jag tycker den är fräsch till. Lite sött och lite syrligt som kickar igång den när man äter den. Ja. Och du har rimmat... Fisken är rimmad och cirkulerad i mjölk. Mjölk kokt? Ja, kokad i mjölk. Ja. Så stöttar du den sen i ugnen bara? Ja, bara för att få upp värmen på den. Vad kör du för temperatur på fisken? 48 grader i cirkulator. Ja, 48 grader cirkulator i 30 minuter. Ja. Och sen stöttar du den bara på lite ånga? Ja, precis. Ja. Bara för att få upp värmen innan man serverar. Ja. Hugg in, Rickard. Ja, väldigt intressanta smaker. Kan du berätta lite om lilla rullen? Det är en fiskfärs, en kenelsmet som jag rullade in rårimmade signalkräftstjärtar med lite kromdill och bakade av den till en ball. Du rullade den i plast? Ja, fixerat i plast och bakat av. Och sen bara bakade den i? Bakat den i ugn, 70 grader ånga. Väldigt härlig konsistens och kontrasten mellan... färsen och kräfterna. Sältan från fisken är fantastiskt bra. Och det är ju den här balansgången med innetemperaturen nu när man lågtempar. Jag gillar ju när den är så här perfekt. Vissa kan ju säga att den är för låg temperatur. Men den nya skolan är ju att man gärna kör åt det här hållet. Ju. Precis. Ja. Härligt. Ja, det måste jag säga. Jag tror inte vi kan nog nämna liksom vilken nivå det är på den här tävlingen. Fantastiskt gott. Tackar. Underbart. Tack så mycket. Vi är jättenöjda. Nu lämnar vi applåd för ansvaret Sebastian. På juryn. Stora tack. Tack så mycket. Kolla nu.
Ja, Anders. Ja, då vi får ta del av ännu en härlig anrättning. Och vi har 8 stycken kvar. Ja, vi ska äta 8 rätter till. Mm. Och det kommer ta ett litet tag innan vi kommer till nästa kandidat. Ja. Ja. Vi ska ha lite intervjuer och lite annat på vägen. Vi kan ju summera lite, Rickard, de 4 första tycker jag. Ja, oerhört hög standard. Lite annorlunda arbetssätt i köken, men mycket samma filosofier i presentationen. Just det här med apar, man serverar gärna nu för tiden får vi säga då. Det som man förr serverade vid sidan av, det som vi kallar apar, det serverar man nu på tallriken. Så man har liksom vänt begreppet lite grann där. Så som trenden är just nu. Mm. Att man hittar huvudpjäserna ute på kanten som ett tillbehör nu istället. Och det är rätt så intressant faktiskt. Ja, vi har alltså då fått äta maten från 4 stycken semifinalister. Vi har 8 stycken kvar. Vi har testat en härlig piggvar som kock nummer 1 Ulf Eriksson gjorde. Många bra smaker. Det var många detaljer den rätten. Ja. Vi har den på bild framför oss här, så vi kommer ihåg den väl. Ett långt lägg, det tog kanske 10-12 minuter för att få till den här rätten. Han var väldigt nöjd. Vi tyckte det var härliga smaker. Kombinationen var fina färger. Absolut. Han hade en liten brandad vid sidan om. Japp. Och en härlig sås också. För de som inte vet vad brandad är, så är det ju egentligen att ta tillvara på en fisk som man kanske har haft dagen innan, en kokt eller stekt. Så tar man och kokar lite potatis och sen blandar man ner det fiskköttet från dagen innan. Och sen kan man krydda med olika kryddsättningar, örter och vad man nu känner för, lite olivolja och en skvätt grädde kanske eller vad man vill. Så det är kul att se lite olika tekniker kring hur man också tar tillvara på sidbitar och ändbitar och sånt där. Slagen innehåller mycket smak och fett. Ja, absolut. Väldigt goda, väldigt goda. Och det kostar ju också kilopris pengar. Absolut, absolut. Och i kök nummer 2 hade vi sen då Anders Karlsson som gjorde en härlig anrättning, ett litet isterband. Han hade valt att jobba med kanin. Det hade han inte gjort tidigare. Nej, det var intressant att han tog den. Han gjorde en härlig rulle på kaninryggen och ett litet isterband. Jordärtskockskräm. Själv tyckte han ju då att såsen hade reducerat lite för kraftigt. Mm, men det tyckte ni ju inte vi. Jag tyckte det var hög och fin smak. Han hade använt sig av kalvfond och då en fond som han hade gjort på skroven på kaninen. Sen hade han även en liten rökt detalj. Det päronet. Han rökte päron. Vi undrade givetvis då varför han valt det. Och han tyckte att det passade väldigt bra till de här milda smakerna på kaninen med mild röksmak och syrligheten och sötman från frukten. Ja. Väldigt intressanta kombinationer det också. Ja, absolut. Martin Brag hade vi sen då i kök nummer 3. Martin var i final förra året. Det gick väldigt bra för honom. Han nådde dock inte ända fram. Så i år är han extra taggad. Han har övat lite extra. Han har ändrat svårighetsgraden, säger han själv då, på sin mat. Till lite enklare. Ja, till lite enklare säger han då. Men vi tycker ju själva då att han håller en väldigt, väldigt hög nivå. Tekniskt sett, ja. Ja. Jag tror han menar just det här med enkelhet i just att lägga upp det. Och en enkelhet i presentationen. Vilket också kan vara väl så viktigt för att spara tid, men även liksom att jobba snyggt och på ett proffsigt sätt. Ja, och han har valt att jobba med ett rådjur som han kryddsteker, lite styrka från chili, använder han, vilket var väldigt intressant. Och han har lärt sig genom åren att inte lågtempa det för mycket så att det upplevs som leverpastej och blir alldeles smörigt. Utan han körde på 120 grader ugn. Till 50 grader innertemperatur och sen låter det vila till 55, så det var perfekt steg. Han ger det bara en stöt i brynt smör på slutet innan precis servering. Gjorde en liten rökt rådjurs innan lår. Och sen så lite skockapuré och lite kantareller och lite smak av gran han har rökt med det, så att härlig anrättning.
Mycket trevligt. Och till slut då det vi åt nu allra senast här, det var ju så då från Sebastian Turesson som gjorde en väldigt mild och härlig anrättning med en mjölkkokt gös, en liten ballotin, svenska insjökräfter. Han gjorde en färs på fisk som han virade in detta i. Vände i rostad malt på toppen där. Och då en liten härlig citronemulsion som han spritsade ut från sifonen i sedan om då. Ja. Så nu har vi alltså ätit fyra fantastiska rätter. Det som händer nu då är att juryn tar del av dessa givetvis, sätter sin poäng, sammanställer detta. Och så väntar vi på nästa presentation då i köket. Och kök nummer ett är igång och jag tror till och med att ja, vi är snart alla fyra köken är det full aktivitet i. Yes. Så nu ska vi prata lite med Lennart Svensén, producent av rapsolja. Här har vi honom. Välkommen fram, ja. Lennart. Välkommen in. Så ska du få en. Hej, hej. Hej och välkommen. Tack så mycket. Här får du en mikrofon in ja, i mitten här. Stig fram, stig fram. Ja, du har inte fått ta del av käket. Ja, jag har inte riktigt hunnit käkat riktigt själv. Jag har varit uppe och haft en rapsoljeprovning till att börja med. Okej. Och sen har jag ju en monter här borta själv, så jag har inte hunnit gå runt så jättemycket själv än. Kan du berätta hur går en sån provning till? Det är ju tre sorter jag har. Så då fick man ett fat som man kunde lukta på oljan. Och sen en sked då som man kunde smaka också och se skillnaden. Vad är det? Är det skillnad i rapssort eller är det skillnad i press? Eller varför blir det skillnad på rapsoljan? Just i detta fallet har jag olika kryddningar. Jaha. Som är skillnaden. Men sen skiljer det ju också då, för det är ju en kallpressad rapsolja som jag har. Mm. Det finns ju annan mer extraherad olja och sånt. Och då visar det också skillnaden och pratar om produktionsmetoder också. Mm. Okej, okej. Finns det några regler där, när vi är ändå inne på det här med kallpressning? Liksom. Det man hör ofta när det gäller kallpressning är det att man befinner sig under vissa temperaturer för att inte så att säga, förändra oljans karaktär och smak. Ja, ja, det är helt riktigt. Det är en väldigt långsam och försiktig process egentligen. Så det är ju som en skruvpress man använder. Ja. Och det är väldigt noga då att det inte kommer över ett visst gradantal i den processen. Vilket gradantal är vi pratar om? Ungefär 45 grader. Okej. Okay. Ungefär. Ja. Någonstans där. Mm. Vissa säger ju så här om rapsolja, bara helt spontant också, att de har lite svårt för det för att det är väldigt kraftig smak i rapsolja. Mm. Har du något tips till dem hur de ska liksom vänja sig in och använda rapsolja? Ja, dels så kan man ju, man behöver ju inte vara så konsekvent att man använder det till 100%. Man kan blanda lite smör och lite rapsolja om man vill det. Ja. För att få liksom den smaken man vill ha. Mm. Och sen skiljer det ju också lite på var den är odlad och vilka jordmån och sånt här. Så att det skiljer väldigt mycket på rapsolja till rapsolja. Mm. Om den är odlad på västkusten eller östkusten eller Mälardalen eller vad den nu är odlad. Det är lite som vin då man har. Verkligen. Ja. Och det blir medvetenheten runt det ökar. Mm. Men det finns ingen tradition på det. Och det framförallt det finns ju ingen lång tradition på att använda rapsolja överhuvudtaget egentligen. Ja, men det finns väl egentligen en lång tradition på att man skördar rapsen och sen skickar man iväg den för att deodorisera den. Och göra den till någonting helt annat än det du håller på med. Ja, ja. Helt riktigt. Mm. Det är ju mycket mer vanligt. Ja. Mm. Men den här fina oljan du gör då, hur är hållbarhet? Och det är en ganska lång hållbarhet på den. Så ungefär 1,5 år från när vi fyller den på flaska och det. Men har du både då, du har helt neutral olja, du säljer. Och sen även smaksätter du med kryddor då? Just det, så den ena, det är de tre olika då. Den ena är ju neutral eller naturell kan man ju mer säga då. Lite nötig i smaken kan man säga. Och sen har vi en med citron. Och den har vi då smaksatt med det citronolja. Så det är olja som man pressar ur skalen. Okay. Och då har vi fått tag i ett litet kollektiv nere på Sicilien. Som vi köper direkt av. Vad härligt. Så vi verkligen får den kvaliteten som vi vill ha på den. Och, ja, det ska vara rätt på alla sätt. Ja, bra. Känner du att det är en olja som uppskattas av, förstår de sig på produkten? Absolut, oh ja. Och man märker ju skillnad också att det blir ju en mer genuin citronsmak i den. Annars om man använder saft till exempel, citronsaft, det är så skiktar den sig ju
Och sen blir den mycket mer spetsig i smaken. Ja, ja, ja. Det är intressant att prova. Vi har inte hunnit prova dina produkter ännu. Det ska vi absolut göra. Ja. Hur ser du på sån här då, med mötet med, det är ju väldigt många kockar, väldigt mycket restaurangmänniskor. Och vi har ju eftersökt i många år att få kontakt med producenter, och nu känner vi med hjälp av LRF nu att vi närmar oss sakta men säkert. Hur känner du? Ja, alltså det är ju jättebra när man möts så här. Det är ju det som man egentligen har saknat. För det är ju en, du var ju lite inne på det innan, det här med en lång tradition på att man producerar mat, men sen skickar man iväg det, någon annan gör vidareförädlingen. Nu börjar man på med mer och mer knyta tillbaks på ett helt annat sätt. Och medvetenheten runt maten ökar väldigt mycket, ska jag nog säga. På bara de här senaste åren, 3-4 åren, så är det ju jätteskillnad. Till skillnad mot innan har det varit bulkproduktion. Man ska ha sin antingen mjölkproduktion och sen skickar man det till någon. Och sen man ser, som lantbrukare så har man ju ingen kontakt med produkten längre. Nej, nej, nej. Det är ju det som är fördelen med detta, att man knyter ihop det liksom. Och som jag som producent kan ha en relation till en kock liksom, och vi kan bygga någonting framåt och bolla idéer också. Kan man köpa din produkt hos dig på gården? Jag har ingen egen gårdsbutik, nej, utan jag säljer ju till återförsäljare då. Mm, så det är ju gårdsbutiker. Det är i det är närheten i alla fall. Ja, Kalmar, Växjö ser vi som hemmamarknaden. Mm. Sen har vi lite iväg Göteborg och lite uppåt landet också. Lite olika butiker. Men du får sålt det du producerar i alla fall. Vad sa du? Du får sålt det du producerar i alla fall. Absolut, ja. Oh, ja. Med lätthet eller? Ja, men det är mycket jobb runt det. Det är ju väldigt småskaligt, så det är väldigt mycket handarbete runt det. Men känner du att ett sånt här samarbete, som till exempel nu med bonde plus kock, ger det dig mer affärer? Räknar du med att du ska kunna producera mer utav dina produkter framöver? Ja, dels så ser du ju långsiktigt. Alltså det gäller att bygga långsiktiga relationer egentligen, som vi sa då, med kockar till exempel, som kan använda mina produkter och se fördelen med dem. Mm. Och det är också då marknadsföringen för den kanske enskilda restaurangen. Då kan ju han lyfta fram att han använder lokalproducerat eller kravmärkt, eller hur de nu vill marknadsföra det. Vad heter din rapsolja? Nöblegårds ekologiska rapsolja. Då fick vi sagt det också. Mm. Ja, det är väldigt viktigt ju. Och jag tror det är väldigt viktigt för alla restauranger, alla krögar, att man måste få reda på att ni finns, att var man får tag i produkten, så att man med lätthet kommer åt den. Ja, just det. Och det är också då att vi säljer ju då direkt till restaurang också, och då har vi ju givetvis lite större, så då har vi ju 5 liters förpackningar också då, till lite mer storkök och restauranger. Ja, det är härligt. Jag och Rickard kommer definitivt förbi dig sen och ta några skedar av de olika produkterna. Ni är välkomna. Ja, trevligt att du var här och berättade om din produkt. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack. Tar jag den där? Ja, alltså mer rapsolja helt enkelt. Smaksatta, spännande. Ja, vi har ju stött på lite härlig rapsolja. Nu händer det andra grejer. Ja, vi ska faktiskt öppna en liten sak här och släppa in Cecilia. Cecilia Engström, som både jägare och välkommen. Ostproducent. Välkommen. Hej, välkommen. Här får du en mikrofon. Ostkakeproducent. Lite nära munnen. Vad spännande. Den kombinationen, hur... Jägare och ostkakemakare. Ja, det kanske låter lite konstigt, men i grunden så... Det började med att jag tog jägarexamen. Ja. När jag var runt 20. Och så... Sen efter det, eller ja, när jag träffade min man då, så då hade inte han jägarexamen. Men när jag höll på att gå i jägarskolan, då kunde inte han vara sämre. Okay. Så då tog han också det. Och sen har vi jagat mycket tillsammans. Och han hade då, eller, och vi driver hans föräldrahem med en 70-75 mjölkko. Kravproducerad mjölk. Mm. Så vi har hela gården omlagd. Mm. Och sen för ett antal år sedan så tänkte jag så här att det hade varit kul att prova och förädla en del av den mjölken som vi producerar. Mm. Och då var ju ostkaka det som låg närmast till hans.
Men kände du att det var det enklaste du kunde göra när du skulle fälla något? Eller var det något som... Ja, det var den enklaste delen jag kunde göra. Det var liksom inget kall ifrån tidigare tillbaka i farmor eller farfar eller vad det var för som... Nej. Och sen tycker jag det är rätt kul att greja i köket och så också. Så att det... All right. Men hur gör du lite kortfattat? Du behöver inte avslöja receptet, men hur gör du din ostkaka? Jag har mycket, jag har ju mjölken då, jag har ganska mycket mandel och ägg och grädde. Mm. Inte så mycket socker, för man har ju i regel sylt till när man äter. Mm. Ibland kanske man har någonting annan, frukt eller så också. Jag har ingen bittermandel, det finns ingen ekologisk bittermandel att köpa. Okay. Däremot så den ekologiska eller kravstadsfjärde mandeln jag köper, den kommer från Italien. Och det är mycket mer smak i den mandeln än den här billiga som man köper på typ Ica eller som kommer från Kalifornien. Okej. Okay. Och där det händer faktiskt, för jag är ju sån, så jag smakar ju alltid när jag äter och står och småäter. Mm. Bra idé. Det ska man göra. Ja, och jag har ju kommit på det att i den här mandeln som jag använder så finns det ju mandel som smakar bittermandel. Alltså det är ju som bittermandel som finns i. Ja. Jag tänkte precis fråga det, men om du inte saknar bittermandelkänslan, men om du ändå har den där så är det ju perfekt. Ja, fast jag vet ju liksom inte riktigt hur mycket. För jag kan ju inte säga hur många bittermandlar finns det i 100 gram eller 200 gram. Cecilia, det jag är lite nyfiken på det att höra. För det första, vad heter er ostkaka? Och är det som så att ni producerar bara till konsumenter eller ni producerar även i storskala till storkök? Eller? Jag kallar den Färanäs lantgård. Mm. Färanäs är byn och vi är den enda aktiva lantbrukaren i byn. Ja. Jag bakar både till konsumenter men även alltså, på beställning till restaurang och café. Här kommer en lite grann intressant del in i detta just med att hur ser du på det här sättet som vi nu träffas kockar och bönder? Vad förväntar du dig av ett sånt samarbete? Det är ju att knyta kontakter, att skapa kontakter och nätverk. Mm. Även om det kanske inte ger någonting idag så kanske det ger någonting lite längre fram i tiden. Mm. Så du har inte liksom bokat in dig på matchmaking här nu under dagen? Men... Nej, det har jag inte gjort. Aha. Varför inte det? Säljer din ostkaka ändå? Nej, egentligen kanske jag skulle ha gjort det men jag tänkte inte riktigt så långt när jag blev egentligen tillfrågad om jag ville vara med och ställa upp även i den andra så jag har varit och gjort vildsvinskorv tillsammans med Claes Lindberg så det var liksom den tiden att passa sen blev jag inte tillfrågad om detta så jag har det har kommit lite i bakgrunden. Många gärna, Ellen. Hur stor produktion har du av kakan? Av ostkakan? Jag kan faktiskt inte i kilo. Det vågar jag inte svara på. Men du kör på hela tiden? Och Nej, det gör jag inte. Det är väldigt säsongsbundet. Jag är med på en hel del matmarknader under hösten och strax innan jul. Och sen har jag några kaféer som jag levererar till under sommaren. Och sen däremellan så är det lite sporadiskt sådär. Det är jättesvårt att komma in med ostkaka i restaurangvärlden. Många vill göra den själv. Men från och med nu så är det inte så svårt. För nu har vi etablerat en kontakt. Mm. Och så får du till och med nämna om du har någon hemsida eller något sånt där om din produkt. Ja, jag har en hemsida. Rakt in i kameran bara. Faranäs mjölk. Alltså faranäsmjölk.se. Där kan ni köpa ostkaka. Jag är helt övertygad om att den är helt magiskt god. Men är det så här, jag måste bara fråga också. Då gör du din härliga ostkaka och sen har du mjölkkor. Mm. Och den mjölken säljs ju givetvis vidare. Den du inte använder själv då. Mm. Men sen din jakt då. Använder du, är det för hemma matlagningen du tar hand om? Professionellt också eller? Nej, det är bara som jag... Fritidsintresse? Ja, tycker alltså den del av köttet vi får från jakten, det är bara som jag tillagar hemma. Okej. Okay. Vad är ditt favoritbyte då? Vad sa du? Favoritbytet, vad är det? Du jagar både storvilt och småvilt eller? Ja, det rådjur har vi nästan slutat att jaga för det är så pass lite nu.
Däremot så jagade vi väldigt mycket rådjur, åt väldigt mycket rådjurkött då på 90-talet. Men nu är det flera år sedan vi sköt ett rådjur. Och kanske också på vildsvinen som förstör trädgårdarna. Ja, det är, i huvudsak så är jag med på älgjakten. Vildsvinsvakt har varit med några enstaka gånger. Alltså det är ju det här med hösten. Jag skulle vara erbjuden att vara med på en matmarknad här nu, och så skulle min man och några andra jaga samma dag. Så det, sen börjar barnen kräva en del skjutsning också, så att det är frågan nu var man ska klona sig var någonstans. Ja, så är det, så är det. Det kanske, för vår del så är det nog bra om du fokuserar på ostkakan. Och mjölkproduktion. Ja, jag tror också det. Det tycker vi verkar härligt. Och jag och Rickard ska givetvis försöka få ta del av din ostkaka så snart vi kan. Yep. Ja, det går bra. Jag är med här. Tack så jättemycket, Cecilia, för att du ville vara med. Tack så mycket. Trevligt att du kom. Vi ses sen. Tack så mycket. Ja, då är det så här att vi ska annonsera att det händer lite grejer i Kristina Nilsson-salen. Och det är, här är egentligen inte till er som tittar på oss, utan det här gäller alla som är här i lokalen. Klockan 12.15 till 12.45 så är det ett årets kockseminarium. Från bondens jord till kockens bord. Och det är ingen mindre än vår general i årets kock, Hanna Halpern, Karin Fransson och Håkan Törnström som kommer att underhålla er under den tiden. Ja. Och det som händer nu det är att vi tar en liten break. Och vi kommer tillbaks 13.10. Och när vi är tillbaks i sändningen igen, då är det alltså bara 5 minuter kvar tills finalist eller semifinalist nummer 5, Rickard Wiklund, ska presentera sin tävlingsmat. Och efter att han har presenterat så är det då bara 15 minuter mellan alla presentationerna. Så vi väntar ju med spänning på ytterligare 8 stycken härliga maträtter här ifrån Växjö, semifinal nummer 2, årets kock 2014. Vi är tillbaks 13.10 igen. Tack så mycket. Hej så länge.